Tjena igen, Skrippen, jajamän. Jag måste berätta en sak som jag glömde förut idag när jag gjorde den här sista videon om insamlingen där. Ni vet ju det att jag brukar ta in svatten så fort jag ser honom och han ser mig. Jag tror det var igår eller förrgår så var jag nere och slängde soporna i soprummet. Och då var han inne och min granne prejat Matti där nere på hennes altan. Och då ser han att jag går dit. Och när jag kommer ut ifrån soprummet så sitter han utanför på hörnet där och väntar på mig så fint. Och så följer han med mig. Och så rantar han in då. Jajamän. Samma idag när jag... var ute med Freja när det regnat, var blött ute och så vidare. När vi kom och skulle gå in då, Freja och jag, så kom det på mörka tjejer som frågade någonting om nummer 6. Och det var någonting de skulle in här, så de, ja visst det är här, så jag. Mm. Då kom det svatten och knatade med mig in, han var så blöt på ryggen, stackaren. Så kom han här och knatade med mig in och... och käkar då och äter mat och så vidare, så la han sig på ett och klösträd där och tvättar sig och torkar sig och ja, var inne en stund och gosade lite grann. Han hade det jättetrevligt. Sen var jag ute med Preja igen när klockan var 12-tiden och då var det fint med ute och då hörde jag upp och jag skulle åka ner och handla. Och då kommer han igen springande till mig och går upp igen då. Och få mat. Och han var inte då när jag kom tillbaka efter klockan 12, då kom han inte in, nej. Men sen då så när jag lämnade Preja så skulle jag åka ner och handla. Så jag hade ju tagit med mig min Dramaten och ställt den där nere hos Freja, matte den nere medan jag skulle var ute med Preja, så när jag kom tillbaka så släppte jag in henne och hon skulle snart komma hem. Preja på matte då. Och då tänkte jag... Och när jag går till bussen, och jag såg inte det när jag gick till bussen. Men när jag kom till busshållplatsen, vem tror ni hade rantat efter mig då? Jo, då kom svatten. Springarna hade sprungit efter mig och jag satt inne i busskuren och väntade på bussen. Och det var massa folk på hållplatsen också. Då kommer han och hoppar upp på bänken där och sitter där i busskuren och kommer upp till mig. Och jag kelar och klappar honom och folk, så hoppar han ner sen och gick runt där på hållplatsen och folk de klappar honom och så kelar han. Han är så tillgiven och söker kontakt hela tiden. Ja då kelar de med honom och så vidare. Så kom ju då bussen och då satt han ju bakom busskuren som tur var på hörnet. Jag försökte skrämma iväg honom, men han satt där och tittade. Och jag höll noga ögonen på honom så att han skulle springa på bussen eller på något sätt försöka. Men han satt bara och tittade så väl var. Och så körde bussen. Och jag åkte ner och handlade och gjorde det jag skulle göra. Och så hade handlat och kom med bussen hem igen. Och vem kommer det om inte då? Då kommer han igen då. Så var det. Då kommer han och följer efter mig och går med mig hem. Och så han rusar in i lägenheten här och upp och käkar. Och jag plockade upp mina varor under tiden han satt åt här och så vidare. Han ser mig var jag än går, så ser han mig och följer efter mig. Jag begriper inte om det är lukten han känner på mig eller om han känner mina kläder eller vad fan det är. Så han gör att han känner igen mig. För han kommer alltid till mig och efter mig. Så fort han är nere. Och när det räcker att jag pratar med människan, hör min röst, så kommer han från ingenstans. Ja, det är alltså, den katten är så underbar. Och den här katten missköter hon, den där jävla subban där borta. Jag la en paket som jag hade köpt ett tag sedan, avmaskningspiller. Jag försökte ju få honom att äta det. Jag mosade det i maten en gång här uppe på han skulle på isen. Den där jävla avmaskningsskiten. Men han kände ju lukten det, så han åt aldrig. Så det fick jag slänga den tabletten. Men det blev en kvar och den kostade ju 87 spänn tror jag för två eller vad det var. Men så skrev jag en lapp på den kartongen. Var det ju en tablett kvar, så skrev jag en lapp.
och så och klistrade fast. Avmaska eran katt, skrev jag. Och så slängde jag ner den i brevlådan där han bor då. Sen vet ju inte jag om de har gjort det eller om de bara har slängt det. På den kärringen som bor där, mamman till dotter Tösen som har katten. Att hon är dum i huvudet än. Men jag vet inte om hon slängde asken och hela skiten och inte ens besökte eller pratade med sin dotter om detta. Jag vet inte det. Men jag har gjort vad jag kunnat i alla fall. Det var 100 män nästan som gick åt helvete om inte hon hade gett honom en tablett och fått i honom den. Men jag tycker det är så synd om den katten. Alltså, han är ute nästan hela tiden. Alltid. Han är nästan aldrig hemma där borta. Men han får gärna komma upp till mig. Han är så välkommen hit upp. Och Freja och Frida, de har med sina kompisar, alla tre. Det är inga problem. Absolut inte. Det funkar kanon här. Så att... Men det är att han vill ut. Han är inne en stund och äter och bilar sig lite stund och sådär. Och sen vill han ut igen. Han är en orolig själ, men han är ju aldrig hemma, så det är väl inte så konstigt han vill ut då. Jag skulle gärna vilja ta hand om den katten, men det kan jag inte göra, för det är inte min katt, va? Och... Men från början hade jag gärna gjort det. Men han är ju här i alla fall så mycket hos mig ändå, så det känns ju nästan som att det är min katt. Fast det är ju inte det, va? Men det behöver inte stå på pappret att, ja, du äger den katten, alltså. Det är inte så jävla viktigt med det. Det är viktigt att man hjälper katten att ta hand om den och han får mat och omvårdnad. Det är det viktigaste för mig. Så att jag gläds varje gång kommer. Det första han gör när han kommer in, det är upp på diskbänken och käka. Han vet att maten står där. Lilla gubben då, han är så fin. Ja, det var den lilla historien jag ville berätta för er, mina vänner, vad det gäller svatten. Han kommer om natten, stup i kvatten. Utan något vatten. För då har han tappat bakom ratten. Dagens rim kom i skim. Nu är det slut. Titt ut. Kängling från Skellefteå i Askered.